Hej allesammans och välkommen tillbaka till del 2 utav den här specialutgåvan som serie där det handlar om rosa ormar. Och idag så har jag också med mig en rosa orm, lite annorlunda i färgen. Den här är lite mer gammeldags rosa och lite vit, och det här är en majsorm. Men också liksom känd för majssnok, för majsorm är ju en snokart och faktiskt tillhörande just råttsnokar. Och om ni undrar vad råttsnokar är, så är lite grann på namnet att det här är gnagarätande snokar. Men de är ganska fascinerande. Det finns en hel del liksom intressanta saker kring den här ormen. Så majsormen bland annat härstammar från USA, till exempel New Jersey eller Florida Keys eller Texas. Men den förekommer även på en del öar omkring Indonesien. Och en majsorm kan bli upp till, alltså man kan säga att de kan bli ända upp till 150 eller 180 cm långa. Men jag brukar säga att de landar nog på 150 cm och under. Och sen är det också beroende på om det är en hona eller en hane. Så att jag skulle mer säga eller rekommendera att de här blir någonstans omkring 90 till 130 cm långa på ett ungefär. Och just den här färgen kallas för strawberry. Eller till och med strawberry snow. För ni ser att den är liksom, den är både då rosa och den är vit. Alltså den här är så fin. Jag vet inte kön på den här ännu när den är så här liten. För det här är en liten bebis. Så att den här är inte... De är lite mindre än så här när de föds, men de är väldigt, väldigt små och de är otroligt smala när de föds. Man kan nästan jämföra med att de är smala som en blyertspenna när de föds. Alltså, titta här, hur fin. Och den här kommer färga ut mer och mer desto större den blir. Och det är det som är så otroligt med de här ormarna, alltså just med de här färgerna som de kan ha, att de färgar ut. Och jag misstänker att den här kommer att bli mer gammeldags rosa. Vissa kan bli ännu ljusare så att det går mer ett jätteljust rosa håll, nästan upplevs som vita. Men vissa kan som sagt bli ännu klarare färg. Och jag får en känsla av att den här lilla individen kommer att bli ännu mer rosa, ännu mer gammeldags rosa. Vi har inte haft just den här särskilt länge. Vi har nog bara haft den här lille i cirka en månad nu. Så att det ska bli jättekul att se hur den här växer och färgar ut. Och jag vet att jag har pratat om att jag generellt inte är en majsormsmänniska. För det är jag inte. Och varför är jag inte det? Jo, jag ska gå in på det. Majsormar eller generellt snokar. Alltså det finns en hel del snokar som jag inte är så intresserad av. Och det har att göra med att jag framförallt har ju fastnat med mitt intresse för större ormar, grövre ormar och större ormar. Men det här är en snok och snokar är väldigt, väldigt aktiva. Och det kan ha sina fördelar, för det kan ju vara en orm som blir mycket roligare att titta på i terrariet. Absolut. Men snokar har också en tendens att kunna vara lite mer bitska. Tendens att vara lite mer defensiv, alltså lite mer svaja i beteendet, om man säger så. Det finns alltid... Jag brukar säga att det finns alltid lite högre risker att få sig ett bett utav någon form av snok än vad det kanske är som jag då förespråkar, kungspyton. Men jag vill fortfarande poängtera att det här är individer. Så du kan absolut hitta en majsorm som är mycket lugnare än vanliga majsormar. Eller allmänt snokar som är lugnare än andra snokar. För det har jag ett par stycken som är otroligt lugna för att vara en snok. Och det finns absolut de som kommer vara så otroligt snälla som de kommer aldrig... mest troligt bita dig. Och samma sak med kungspyton, som jag säger att överlag är det en väldigt lugn orm. Men absolut kommer du kunna hitta individer som skulle kunna vara defensiva eller bitska och göra utfall. Så att det är individuellt, men ormar, alltså olika ormarter har ju fortfarande kännetecken. De har fortfarande olika kända beteenden. Och snoken, så som majsormen är då en snok, har ändå ett känt beteende av att vara mycket mer aktiv. Att liksom ha tendensen att kanske vara lite mer då bitsk eller
defensiv eller så. Ska visa lite mer här. Hon är väldigt lugn. Eller hon, han, det är hen. Jag vill säga att det är en hon. Jag får en känsla på hon. Men jag vet inte, men alltså titta här, hur fin. Och jag ska göra samma sak här som jag gjorde med den andra kaliforniska kungsnoken. Att jag faktiskt ska lägga den ner här mot soffan, tror jag, så att ni får se den här färgen mot en annan, om man säger, bakgrund. Så ni kan se den här färgen på ett annat sätt. Men ni ser att det är ju, ja, det är en väldigt gammeldags rosa färg. Så det är liksom olika, och de här olika rosa ormarna som jag kommer visa upp för er. Alla de här ser olika ut. Det är olika färger, det är olika mönster, det är olika arter som sagt. Så att, ja, det ska bli jätteintressant att göra den här serien. För den här har jag längtat efter att få göra. Men så har det aldrig blivit tillfälle för mig att göra den här serien. Och då kände jag att det blir ju helt perfekt nu när vi faktiskt har kommit upp i 2000 prenumeranter. Så lite mer att veta just kring majsormar. Det här är faktiskt en art som lever i ganska varierande klimat. De kan leva allt ifrån torra klimat till fuktiga klimat. Olika skogsmiljöer, lite klippiga miljöer och landskap med lite glesbyggt med växtlighet. Alltså glesväxtlighet. Så att min rekommendation till en majsorm är att inte ha för hög luftfuktighet. Alltså lägga sig på en luftfuktighet som kanske ligger någonstans 30-40% ish. Och en värme, en temperatur mellan 22-28 grader. Så att den varmaste platsen ligger på runt 28 grader. Så att, och då är det som jag brukar alltid säga. Har du ett terrarium från här? Ja, det tar jag sen. Men har du ett terrarium så ena änden ska ju vara den varma änden. Så att det kan åka eller ringla sig till den andra änden som ska vara den kyliga änden. Så att ena änden låter vara kring 28 grader. Så att den andra änden hamnar på runt 22 grader. Och sen kring natten så kan det vara bra om temperaturen går ner till någonstans mellan 20-18 grader. Och det här är ju främst en marklevande orm. Det är det. Men de är otroligt bra klättrare. Och det har att göra med just deras långa kroppsform men ändå slanka kroppsform. Så det innebär att även ute i naturen, när de kanske inte hittar möss eller råttor eller liksom gnagare att äta, så kommer de ge sig upp en bit i vissa träd för att även försöka ta mindre fåglar och ägg. Så att min rekommendation är att när du har ett terrarium till en majsorm, så ge den inte bara mycket markyta, utan ge den även en del höjd på terrariet så att den får möjlighet till klättermöjligheter. Och jag skulle rekommendera, och det här har ju helt och hållet beroende på hur stor en majsorm blir. Men låt oss säga att du har en majsorm som blir liksom 150 cm. Nu tar vi det längsta, det är inte säkert de blir så långa, men säg att de blir så långa. Min rekommendation just då till en majsorm som är 150 cm är att ge den åtminstone ett terrarium som är 2 meter långt. Och min rekommendation skulle nästan vara att försök att ge dem 60-70, gärna 70 cm djupt. Så att de får en väldigt bred markyta. Men du kan också till och med bygga 70 cm högt också för att ge dem lite klättermöjligheter. Så att det är ett optimalt terrarium som jag anser till en fullvuxen en majsorm, 2 meter långt, 70 cm djupt och 70 cm högt. Då kommer de ha ett väldigt, väldigt bra liv, ett optimalt liv för att kunna liksom röra sig på marken. Men också få lite möjligheter till att kunna klättra. Någonting att veta också är att majsorm är av den arten ormar som lägger ägg. Majoriteten av ormar lägger ägg, men det finns även de arter som föder levande. Och när det kommer till majsormen så kan man säga i snitt brukar de lägga mellan 10-30 ägg. Och för er som inte redan vet det, så när en orm lägger sina ägg, som till exempel majsorm, så är de inte klara för att kläckas, utan då ska de här äggen in i en äggkläckare och ligga på, alltså låta ligga på en temperatur runt kanske 26 grader. Och då, det är lite olika, men man brukar säga att många ägg ligger på en snitttid mellan 50-60 dagar innan de kläcks. Så alltså, om en majsorm har lagt ägg så ska de läggas in i en äggkläckare för att ytterligare ligga där ett par dagar eller rättare sagt ett par veckor eller några månader i värme innan de kläcks.
Och en livslängd på en majsorm brukar man säga är 20 plus år. Du kan nog ha majsorm omkring 20 till 25 år. Och de lever alltså längre i fångenskap än vad de lever ute i det vilda. Och det är av flera skäl det är. Och det här är också något jag kan berätta för er. Det här är något som jag skulle vilja berätta för er i ren allmänhet kring djur överlag. Så att jag får ganska mycket kritik för att jag håller reptiler som husdjur. Liksom att jag har reptiler i fångenskap och det är så synd om dem som inte får vara ute i det vilda och så vidare. Men någonting som är väldigt viktigt för er att veta är att majoriteten av reptiler som lever i fångenskap lever alltså längre. De har en mycket, mycket längre livstid i fångenskap än vad de har ute i det vilda. Och vet ni varför det är? Jo, för att i fångenskap, där lever de tryggt och säkert. De lever oftast mycket tryggare i fångenskap från bakterier och virus och så vidare. Det kan fortfarande förekomma, men det är lättare att det sker ute i det vilda än i fångenskap. För att i fångenskap, där lever de i terrarium där det hela tiden städas och hålls rent och har liksom en bra djurskötsel. De har också längre livslängd för att de blir regelbundet matade. Eller så här att de har hela tiden tillgång till mat. De behöver aldrig hamna i perioder där de sätts inför svält på något sätt. Och sen är det också en annan anledning för att de råkar inte ut för olyckor på något sätt. Ibland till exempel som en majsorm som är som en liten unge så här. Kan ju bli ett byte för ett större djur, en större ödla. Eller kallar för en större orm eller för en större rovfågel. Eller för andra sorters djur. Och sen finns det också risken med att beroende på vart de här ormarna finns. Att de kanske ringlas över en väg någonstans och råkar bli påkörda. Eller till och med stöter på människor. Och många människor är ju så pass rädda för ormar. Så de tror att den bästa lösningen för att bli av med ormen är att döda ormen. Istället för att antingen kanske tillkalla hjälp hos till någon som är lite ormkunnig. Som kan ta ormen. Föra bort den och föra den lite längre in någonstans, lite längre ifrån liksom ett samhälle eller där det finns människor. Eller då att man själv kanske kan försöka plocka upp med någon pinne. Vi säger att du får den här i tomten eller någonting. Då vill man hellre kanske döda ormen än att försöka på något sätt få bort den därifrån. Sen är det faktiskt en sak som vissa glömmer att om du skulle råka ha en ogiftig orm runt omkring din trädgård eller där du bor. Det här är ju liksom den perfekta, om man säger, rått- och musfällan. För att de livnär ju sig på, som sagt, gnagare. Så att de här kommer ju hjälpa dig att hålla borta skadedjur. Jag förstår att man kanske tycker att det är väldigt obehagligt. Men i flesta fall så är det inte att ormar vill inkräkta på dig. Utan att de ser att du kanske har råttor och gnagare och vill på något sätt äta upp dem. Men som sagt, det här är inte vad du kommer hitta i svensk natur. Utan det är mer för dem som då lever, som sagt, kanske i USA och så vidare. Och jag kom på det nu förresten. Så att jag kom på mig själv nu. Och så tänkte jag att jag skulle få in det i en text. Men jag säger det nu istället. Jag sa ju Indonesien förut. Att på vissa öar i Indonesien. Och jag menar ju Västindien. Så förlåt mig så jättemycket att det blev lite fel information där. Men som sagt, där de här lever ute i det vilda i alla fall. Så finns det ju risk att de kan liksom komma in bland folk och deras trädgårdar och så vidare. Men att de här är helt ofarliga. Och det vill jag också berätta. Majsorm är absolut ingen orm med gift. Det här är ingen giftorm av något slag överhuvudtaget. Och jag skulle även säga faktiskt att man brukar rekommendera nu att inte ha olika snokarter tillsammans. Och jag kommer fortfarande att liksom hävda det just för att det finns alltid en risk med snokar. Just för att de har det här kannibalistiska beteendet. Men jag tycker att man kan, men som sagt, det här är liksom, det här får man gå lite på känn. Man får känna av sina individer. Och så vidare. Men man kan hålla majsormar tillsammans. Men som sagt, jag sitter inte och säger att liksom, det är det bästa alternativet. Det bästa alternativet är fortfarande att se till att ha din majsorm levande. Alltså i eget terrarium. Men till exempel, skulle du sätta ihop en hona och en hane inför parning. Så kan det, just med majsormar kan det vara lite mer säkert. Att det inte liksom sker någon illa olycka där honan skadar eller käkar hanen. Så som med kanske andra snokar som är lite värre liksom i beteendet gällande just det.
Men jag tänkte nu att jag ska ta kameran och filma mot soffan så att ni får se färgen. Och sen efter det så har jag lite mer att berätta kring de här. Så har ni fått veta det mesta som ni kanske behöver veta just kring majsormen och arten majsorm. Så kom igen, nu kollar vi färgen. Som sagt, titta här. Alltså det är ju helt otroligt egentligen att man kan få fram rosa ormar. Och den här är ju verkligen rosa. Men som sagt, den här har mer av en gammeldags rosa färg. Så som den kaliforniska hade ju mer en babyrosa färg. Nu ser den nästan hudfärgat rosa kan man säga. Så att, alltså det är ju... De är jättefina. Och sen då så kommer de här röda ögonen. Och sen då med nästan alltså vita inslag. Otroligt fint. Otroligt fin. Verkligen. Och sen är det så roligt för ni ser att här går det som det blir som avlånga prickar till mer lite rundare prickar. Och ju längre vi går så blir det sen som ett band nästan som går lite över. Och så, ja. Så att det är liksom, blir olika mönster hela tiden. Och sen nu blir det nästan som att hon blir lite orange när jag kom nära. Och sen går jag längre ifrån. Och så får hon den här härliga, som sagt, gammeldags rosa färgen. Så att nej, jag är ju inte mycket för majsormar egentligen, så är det. Men alltså, när det kommer till att ha en rosa orm, en rosa majsorm, ja, då spelar det inte längre så stor roll vad det är för art. För då är det ju väldigt mycket färgen som fascinerar. För att en del av våra reptiler, de skaffar vi ju just för att de har ett speciellt utseende som sticker ut. Som blir liksom otroligt vackert och fascinerande att kolla på. Lillen här. För än så länge så är ju den här lite lugnare utav sig. Den är liksom inte super snabb i sina rörelser när den ringlar sig. Inte heller när jag håller den i handen. Så än så länge så har den här varit väldigt, väldigt trevlig och lite lugnare än vanligt. Men sånt här kan ju komma med åldern också. Att när de blir större så kan de bli mer, då kan det mer lite bitska beteendet komma. Och den här, liksom att de är så väldigt, väldigt aktiva av sig, att de rör sig väldigt mycket och väldigt snabbt. För att det är ju väldigt vanligt när man just ska hålla i snokar, så som majsormar och andra snokar, att när man håller i dem så vill de röra sig väldigt, väldigt mycket. De är väldigt liksom överaktiva. Men det är ju, åh, så fin. Så fin. Men ja, jag hoppas att ni har sett lite annorlunda, alltså färg, att färgen har, oj, nu har den fastnat här, att färgen har poppat ut lite mer. Så, nu fick jag loss den här. Men som sagt, jag hoppas att ni ser lite mer en annan typ av rosa nyans och färg på henne när hon har varit här i soffan. Jag försöker liksom ändra ljuset också, att få ta ifrån ljuset och sen sätta ljuset närmare. För att det blir lite olika nyansskiftningar kan man säga. Eller vad säger du, snyggo? Får hitta något gulligt namn till den här tjejen. Jag vet inte om hon ska kanske heta Strawberry. Eftersom att hon är en strawberry. För ibland så blir det ju så att de får namn utefter vad deras liksom färgteckning kan heta. Vi får se. Så, lite sista fakta kvar att veta kring just den här alltså väldigt fina arten. Och det är just att det är faktiskt en bra nybörjarorm. Det är det. Trots att jag har sagt att de är väldigt aktiva och lite bitska och sånt. Just skjutsen på dem och just hur de ändå är generellt som individer, så det är en bra nybörjarorm. Och jag kommer att gå ut med en serie med vilka som är bra nybörjarormar, och då kommer ju majsormen vara med bland dem.
Sen har jag ju liksom min, som sagt, jag har ju kungsbytan, det är min personliga favorit. Det är hur jag tycker att de är, just personlighetsmässigt, alltså hur de är i deras temperament, i deras beteende. Men absolut, om man sätter topp 5 av nybörjarormar, så kommer ju majsormen som en bra nybörjarorm. Det är bara att veta att de blir lite längre, så de kommer att kräva större terrarium. Och de är mer aktiva, så att de rör sig mycket mer. Och det kan som sagt både vara en rolig fördel att se att en orm är väldigt aktiv och rör sig väldigt mycket i sitt terrarium. Men då får ni ju också ta det på samma sätt som att när ni ska ta ut den och hantera den, så kommer den kanske mest troligt vara väldigt aktiv också. Så det gäller att man kanske är lite snabbare i händerna med att de rör sig och så vidare. Sen då så fick jag inte med det när jag pratade om just det här med att de föder ägg och så vidare, att vill man para sin majsorm, så brukar det vara vid 2 års ålder som de blir könsmogna, så att man vet det. Och sen det sista jag vill tillägga, som är väldigt, väldigt viktigt att veta. Det här är en snokart. Även om den nu heter majsorm, så skulle man likväl kunna döpa den till majssnok. För det här är en snokart. Och det innebär, just när det kommer till matning, att deras matsmältningsprocess går mycket fortare än hos en pyton, eller hos en boa, eller hos en anaconda. Så att när det kommer till att mata de här, så gäller det att mata dem oftare. Och min rekommendation är att mata de här ungefär var 5:e till var 7:e dag. Och det kan du liksom göra hela livet. För som sagt, det här är en snok. Deras matsmältningsprocess, deras ämnesomsättning, eller man ska säga, den går mycket, mycket fortare än hos, som sagt, andra ormsläkten eller ormarter. Och majsormen, eftersom att den aldrig blir riktigt så stor, för att de har absolut tendens att äta lite större byte än vad deras huvud är, men de har inte samma expanderingsförmåga som heller en pyton har, eller en boa har, eller en anaconda har. Så att min rekommendation är att absolut, du kan gå efter kroppsformen, att samma, om du tittar här nu då, så tar du vid mitten här någonstans, så samma tjocklek på magen som ormen har, kan du gå på tjocklek på magen på mus eller råtta. Men du behöver också se över huvudet. För är huvudet, jag skulle säga att den här har lite mindre huvudproportion till sin kropp. Inte med mycket, men lite. Så att om du då till exempel hittar en mus som har samma omfång som ormen har på magen, har musen på magen, men du ser att huvudet är lite mindre, om man säger proportionsmässigt, gå ner bara en storlek då. Det är bättre än att försöka få i dem någonting som är för stort. För att det kan vara att de får så pass mycket problem att få i sig bytet, så att de kommer välja att skita i det. Fortfarande. Jag skulle nästan sätta det som en jämförelse med majoriteten av alla ormar. Att det är ett bra grundmått, ett bra ögonmått att gå från. Att ta ut, alltså så här, kolla på ormen, gå på vad som är mitten på ormen. Omkretsen på magen där ska vara ungefär samma omkrets som på foderdjuret. Men ha i åtanke med vad det är för art du matar. Så att ha i åtanke med hur mycket kan de expandera käkarna. Så att ja, det här var lite om majsormar. Jag hoppas att det här var intressant för att veta. För jag vet att det är väldigt många som just har frågat en faktavideo kring majsormar. Och det kommer också komma ett terrarieinredningsvideo till majsormar. Så att ni får se lite mer hur jag gör. Och det finns massa olika sätt som man kan inreda på. Men så att ni har lite en ungefärlig grund, en liten bas på hur man kan inreda terrarium till majsormar. Så det kommer det komma. Men det kommer komma som en egen video, eftersom att jag sätter de här i olika kategorier. Och den videon, den hamnar i kategorin terrarium. Så att det kommer att komma, men här har ni bara allmänt kring arten, deras beteende, hur de lever, vad de behöver och kräver och så vidare. Så att ja, jag hoppas att ni har tyckt det var jättekul att se del 2 på om rosa ormar. Så tills nästa gång när det kommer del 3. Ha det fint allesammans, hejdå!